Tack för en fantastisk dag. Jag kan väl säga då att ibland kanske är bra att hjärnan stelnar. Jag var 18 år när Berlinmuren föll och jag har väldigt starka minnen utav det. Hoppet om en ny framtid i Europa där unga människor samlas för att riva murar och se till att få möjlighet att resa och utbilda sig och arbeta i vilket land man vill. Där tänker jag nog i den delen stanna. Och jag nämner det också därför att nästa vecka så är det ett viktigt socialt trepartstoppmöte i Rom. Och jag är väldigt glad över möjligheten att delta som en av de 12 fackliga företrädarna på det mötet. Och då kommer jag utifrån, när vi ska prata om Europas framtid med Juncker och andra beslutsfattare, att också lyfta vikten av kompetenspåfyllnad, uppgradering av arbetskraften i hela Europa. Det här är viktiga frågor både i Sverige, men det är också väldigt viktiga frågor i hela EU. Och jag har goda förhoppningar om att framtiden ändå ska bli bättre, att vi kan fortsätta riva murar och bygga broar mellan våra länder. Som sagt, det är dags för mig att avsluta och jag vill egentligen väldigt kort bara tacka er alla för att ni har kommit idag. Jag är väldigt stolt över det program som vi har kunnat bjuda på. Och att tillsammans med er som är så kunniga och engagerade i de här frågorna också få dela perspektiv, bryta åsikter och tankar, fundera tillsammans kring de utmaningar som ligger framför oss och inte minst hur vi tar tillvara de möjligheterna. Så varmt tack alla ni som kom. Tack också till alla paneldeltagare. Stort tack också till alla mina kollegor på TESOs kansli som har fixat så bra med den här dagen. Och avslutningsvis så vill jag hälsa er välkomna ut till mingel. Och jag hoppas att ni stannar en stund och har möjlighet att prata och ta del av det Carola har fixat, nämligen chokladfondue och riktigt smarrig frukt. Så missa inte det. Och tusen tack för idag. Vårt samtal fortsätter. Tack!